Why not teach me Chinese? Why not? Just type, we'll teach you Chinese. 你好。Repeat after me. 十。要注意一下。那边的那个没事，底下站的那个叫我让。Ni tänker precis likadant. Nej, jag har ingen aning om hur det ser ut. Men jag har på ladda ner en bild från hans hemsida. En tid tar. Gud, ska du se hans ögon? Vi ska ses ikväll. Typ nu? Tror du om då? Han ser ut som en jättesnygg Kevin Costner. Jag ringer imorgon och berättar allt. Okej, hej. This Chinese character means 10 in English. This is its syllable, 十. Repeat after me, 十. 十.